Något såhär, få se lite såhär CP-barnryck här nu då. Vad kan du säga, Karva? Karva lika så, men just... Alltså, kolla på Jessica, det finns... Bara katten. Nu ska jag... Kom an, så bra! Nej! Ja, nu är de på väg att nu är filmen. Nu är det vild! Nu är det vild! Nu är det vild! Anfall! Anfall! Skulle de göra om jag tog katten ifrån henne? Om någon del, den vet. Kolla här, kolla på mig! Ja, jag blir inte så rädd sen förra året, ja. Sen efter en dag. Ja, så är jag. Men vad var det där då? Ja, nu är trollet borta, va? Tyvärr. Vad vill du, vad fan är bra? Nu tar du pappret istället. Alltså, ja, jag hörde dig säga att det är riktigt fel. Jag var ju på. Bra, hej då. Nomi.